Kjell hämtar en annan hund och vi byter pass. Står vid muren. Vi hör hur kallintensiteten ökar och långt bort i fjärran så hör man sakta hur det bara närmar sig, rakt mot oss. Precis, jag hann att svinga med. Perfekt. Nu behöver vi inte viska. Utan det kom rakt på sig. Jag skulle vara beredd att skjuta på ett rakt framifrån. Men ville släppa in ordentligt. Och så svängde det runt, men då hann jag med. Gött. Det var riktigt duktig. Det var vad bra du jagade. Ja, hon var en minut efter. Kanon! Vilken jakt vi har haft. Det är den som är trött. Gratulera. Ja, vilken fin jakt. En minut efter var hon. Undra på det. Två eller tre gånger har hon simmat över ån. Ja, helt otroligt. Jag ska ta ur den här bara, så ska du ta arkoppar i den här. Ge gärna hunden lite gott. Det är den väl värd efter ett välförrättat värv. Om flygplanen susar över mot Landvetter så kan jag ändå berätta att jakten med drivande hund det är en riktig kärlek för mig i alla fall. Det är en jaktform som jag tycker är helt underbar. När man själv eller med några kamrater kan gå ut i skogen och sen få jakt hela dagen. Det är spännande, det händer mycket, man hör mycket, man kan byta pass. Och till slut kanske man lyckas. Det tycker jag är riktig jakt. Det här tillhör faktiskt våran kultur verkligen. Och det här ska vi vara jätterädda om.